Några speciella ekvationssystem. Vi har tre fall. Den som ni har gått igenom hittills är fall ett och fall två som jag går igenom senare. Eh, fall ett är det den som är ideell om man säger så. Det kan man kalla ideell. Hur vet vi Det, det finns en lösning, bara en lösning. Alltså den punkten där de träffas, det är den lösningen. Grafiskt till exempel. Eller ni har lärt er också använda substitutionsmetoden och additionsmetoden. Uh, ah, om ni har olika k-värde som ni ser här, jag har positiv k-värde där 1 är k-värde, Där här är negativ k-värde, negativ 1. Om ni har olika k-värde då träffas de någonstans. Därför den ena går upp och den and andra går ner. Det kan också hända att ni har två olika k som är positiva och negativa så länge de är, äh, de är olika. K-värde, alltså skriver jag här. Om k ett, äh, jag har penna. Om k1 är inte lika med K2, alltså de är inte lika, så får ni en, en Och Oftast står det så här, X är lika med A och Y är lika med B. Det betyder att X är A, en, en konstant som helst, och E är B, en konstant som helst. Konstant tal som helst. Och där då. Eh, så Kom ihåg, när ni har två olika k-värden som jag har skrivit här då får ni en lösning. Men om vi går till andra då, fall två så ser ni att k på den här och k på den här är lika Så. Alltså K1 är lika med K2. De är lika. Det har vi gått igenom förut. De är parallella. Och när de är parallella, då träffas de ingen. Så är lösning heter den. Så kom ihåg igen, fall två. Om de är lika. K1 och K2 är lika eller K3 till exempel. Ni har tre stycken här. Det gör ingen, inte så mycket. Det är det. ingen ej lösning på dem. Och det finns också tredje fall nu då, den här. Om jag förkortar den här allihopa den här med två, alltså det, jag dividerar allt den här med två så får jag I är lika med X plus 2 så ser ni att eh, ekohon 1 och ekohon 2, de är inte lika. Så när de är inte är lika, det betyder att de är på varandra. Eh, när en ekohonsystem är två linjer är på varandra, då har ni många lösningar. lösningar. Eller vad säger man? And, andra säger så här. Eh, oändlig lösningar. Oändlig lösning oändlig Oändlig. oändlig många lösningar. oändligt många lösningar. Oändligt många lösningar. Så den här skulle gå först där. Så det finns massor. Hela alla punkterna, alla punkter i y är lika med x plus 2 är exakt lika många i den här. Så de är på varandra då alla punkter i dessa punkter är lösningar. Oändligt många är de. Så ni har två fall. Det första, den som är lite mer realistisk om man säger så. Jag går tillbaka. När K1 och K2, då kan ni ha exakt en lösning. Kan vara utan lösning, de, de eh, träffas inte med varandra. Och den tredje, den motsatsen då. Oändligt många lösningar.